Tjenare och välkomna till Scrap Mechanic med Marcus. Hej, hej. Hej. Åh, jävlar vad det laggar man klev ut här. Ja, jo, jag, wow. När jag bara sätter ut en wow! Sån här kraschare typ. Ja, du, det kan man ju lugnt säga. Vi håller på att förbereda en challenge. Så det här är lite behind the scenes kan man väl säga. Kom vi ens fram till varför lastbilen är här? Nej. Vad var det som hände liksom? Nej, men nu är det så att den bara är här. Den bara... Oh dude, alltså vad den laggar. Och här nere ligger det en massa onions och sånt. Det ligger en massa onions där nere. Wow, vad det laggar. Ah! Du, den här får vi inte stöta till, alltså då går det åt helvete. Nej. Sprängs här skiten. Just det, vi måste bygga en... En platta för att kunna hocka snöret i, va? Egentligen, ska vi göra en platta som sträcker sig över hela? Eller? Nej, det kanske är dumt. Vi ska ha en i mitten bara. Jag tycker vi bara ska ha en i mitten. Ja. Typ en sån. Ja, exakt. Fast den är lite sned. Lite mer till vänster. Lite mer vänster. Oj. Så typ där kanske? Kanske två till. Så kanske? Ja, typ så. Det är så bra. Yes. Är han bra i höjd förresten också? Ja, den är ju spot on för fan. Skitbra. Okej, så. Från den här delen kan man nå. Så vi måste typ ha en liten... En brygga upp här någonting. Ja, vad ska vi ta då då? Vad skulle kunna bli bra? Ska vi köra... Jävla hostar. Ska vi bara ta såna här ramper, så här skitfula? Ja, vi får väl ta, jag tror det. Det måste ju funka. Men sätt dem längst på kanten kanske istället. Och så det inte stör liksom själva gameplanen. Nej, precis. Typ sådär. Fan, vet du hur man gör så att man kan dölja folk på... Lägg till smeknamn! Jag har en snubbe här som på Steam som heter Olämpliga grejer. Och den kommer ju fram lite då. Så den kan ju komma fram i avsnittet. Så jag måste lägga till ett smeknamn till honom. Så han får heta Vänliga blommor. Ja, det var ju väldigt gulligt. Så, Vänliga blommor spelar Counter-Strike. Ja, men fan, perfekt. Ja, men då... Skitbra. Vad fan, varför satt du... Vad fan gör du? Varför satt du inte fast den i... Det gjorde jag. Fast, ska man inte fastna om man bara sätter ut dem så här? Jo. Ja, det var det jag gjorde. Det här sitter väl fast nu, eller vänta? I guess. Ja. Ja, men varför i helvete släppte den där då? Ja, vänta. Men det är ju skräp som ligger nu. Oh! Nej, kolla. Nu släppte den här också. Nu kan du nog slå på den där. What? Varför gör den så för? Okej, vi kanske inte ska faktiskt släppa ner den här. Men bygg material först där. Alltså om du bygger sånt här och sen på så. Okej. Ja, det kanske funkar. Fan, vad weird alltså. Så där då. Nej. Det går inte att hooka någonting i den här jävla... Kolla här. Om man bygger upp en, vi gör en sån här så man verkligen ser att den tippar. Så, den där står ju stenhård. Mm. Men klipper jag bort ett block, då släpper den. Ja, oh. Men om du gör en sån här. Testa på den. Ingen. Eller? Ja, men varför funkar... Jag tog istället och första blocket drog jag neråt in i backen. Oh.
Varför skulle inte det här gå? Han är ju rock solid nu för fan. Ja, men gör du så är den inte rock solid. Du vill köra med Marcus stenhårda Concrete AB. Ja, absolut. Men varför i helvete funkar det inte så? Ja, weird stuff alltså. Jag tar bort den här bryggan nu, för vi behöver inte den, va? Nej. Nej, hej då för den här bryggan. Bye bye, adios. Ja, den sitter kvar. Även fast den var på det sättet. Jaha, jaha. Okej. Okay. Klipp av den här nu. Nej! Ja, men den sitter fast någonting annat också. Ja, den går väl över till andra sidan kanske. Ja, just det. Här sitter den fast. Ja. Det blir så här kalankan när han sitter och sågar av en gren, vet du. Och sitter på den själv. Ja, okej. Okay. Ja, då såg vi av den. Men det, jag kan inte såga in hela vägen in i kanten. In i kanten? Ja, jag kan inte få bort de blocken som är där. Oh. Du, används något trä i hela våran lastbil? Nej, tror jag inte. För i så fall kan vi ju köra delete all trä. Oh. Oh, ja, såklart. Specific block worlds cleaner här. Okej, okay, så vi, nu kan vi faktiskt stå här och så. Smart. Och så sätter vi den där och bara... Oh. Wonderful. Ja. Tur att vi inte har byggt av trä och någonting annat. Han kör min bil! Nu då, här. Ut med den. Har du trä på bilen? Trä på bilen? Nej, det har inte. Kunde ha haft. Det här är jävligt långt ut i kanten. Jag menar ju liksom att du kanske kunde börja med den här istället för i mitten. Liksom. Nej, nu ska jag sura. Ah, fan, just det, vi ska springa dit några gånger också. Ja, så här, hela tiden. Så okej. Bygg den av trä så den ser fin ut. Ska du bygga kanske? Ja, jag kan bygga den hela skit. Gör det då. Kolla, jag måste bygga den så att den ligger i den här också. Ja, för annars så går det inte. Nej, det går inte annars. Ja, kolla, den byggde automatiskt. Den är jävlar. Så. Då kör vi en jättefin. Vi kan ju ha plattformar kan vi ha. Ba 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 ba. Oh, just det, vi har ju alla toffelboxar att köra någon dag också. Ja, just det. Ah, jag har till och med en som är klar som jag inte tror att vi har kört. Där, bana 3. Men det var inte det vi skulle göra nu, utan jag ska ha en startplattform. Där är den. I got one of the big plata. Kan jag... The big plata. In the big plata, plata. Hur ska jag mäta det här då? Vi chansar på att det här är mitten typ. Så, bort med dig en sekund. Typ här någonstans kan väl vara mitten ish. Där blir skitbra. Och så ska vi använda Marcus superteknik för att fästa de här grejerna i backen. Så. Min superteknik? Ja, du har kommit på en liten grej där. Så, då ska den här stå. Äsch, en superteknik om dagen gör bra för magen. Ja, det är så va? Ja. Superteknik om dagen gör det bra för magen. Och sköld. Ah, så är jag väl i vägen för mig själv, kan jag tro. Nej, det gick faktiskt att göra så. Så där, och sen måste vi ha lite målarfärgsburkar. Så där, då måste vi ha lite stöd som jag tar ner. Stöd. Så. All set to go. Så har vi lampan där också. Svitt. Vad fan är det? Varför går den där ut för? Så, skitfint. Nu kan man stå här, aktivera allting. Åh, jävlar, vilken trappa du gjorde då.
Ja, men det här blir ju asbra. Fan, vilken dum grej. Herre. Skitbra grej att snacka om. Men du, jag kommer att tänka på den här. Ja. Den pinnen som går ut åt det här hållet. Vad fan har vi satt den där för? Va, vilken pinne? Alltså den som går ut i mitten här. Den här. Varför åker den ut så? Du har ju lampan som åker ut, men vad fan åker den här ut för? Är det inte bara för att kolla höjder på flera ställen? Ja, kanske. Jag har inte tänkt på att den är där. Nej, jag visste fan inte heller. Vad fan var det den gör? Den har säkert något syfte. Vi var säkert smarta förut. Ja, ja. Nej, inte nu när vi inte ens vet vad fan den är till för. Sådär då. Det är väl inget mer, va? Nej, jag ska nog hoppa ner och bara ta bort lite delar som ligger ner. Ja. Jag åkte igenom världen. Aha. Och så börjar jag här uppe. Vart? Där. Jag börjar där uppe. Så nu kommer jag åka igenom vägen igen. Nej, okej. Okay. Du klarar. Jag klarar mig. Åh, dude. Om man slämmar i plattformen där nere för hårt, då kanske man åker rakt igenom den också. Nej, det tror jag dock inte. För att du har ju på collision på två sidor av det blocket. Och sen är det en tub som du har lagt under som också har collision åt alla håll. Och sen är det liksom marken. True. Så du kanske kan fastna i det. Men oavsett så, vi ska ju vingla oss med snö, så du borde inte ha lika mycket fart när du väl landar på den som om du hade bara fallit. Nej, precis. Ja, det borde nog funka. Så, nu är nog allting borta här nere också. Jag tror inte vi... Nej, det är fan. Det är ready to go, alltså. Ja. Men vi måste diskutera fram lite regler. Mm. De reglerna som behövs. Japp. Och är det något... Inga thrusters? Nej, inga thrusters. Det måste vara... Det måste kunna ta sig till stället där den ska skjuta iväg sig. Ja, man får åka från sin plattform. Ja, exakt. Så det ska vara en bil som det är. Mm, mm. Man måste landa på fötter. Ja, yes. Ja, och sen storleksbegränsningarna är det som plattan är på. Ja, standard. Det är vanliga liksom. Ja. Mm. Får man fira sig upp och ner? Kan jag liksom fira ner mig? Om jag får gung på bilen? Det tycker jag inte man ska få. Du ska släppa på vägen. Ja, det är ett fritt fall de första metrarna. För att du kommer ju hooka fast den. Och sen kommer du behöva köra fram. Ja. Så att det första, då kommer ju den vara liksom slö i början. Ja. Och sen kommer du ta tag i den och då kommer den börja springa. Ja, precis. Men då kommer ju... För i teorin så skulle man ju kunna ta fart här och bara hoppa hela vägen ner. Direkt, utan snöre. Så vi måste ju hitta på någonting så att vi tvingar oss att faktiskt snöra fast oss. Att vi använder liksom gungeffekten. För annars kan man bara skita i snöret och bara hoppa rakt ner. Jag tror det är svårt att hoppa rakt ner också. Tror du det? Ja, specifikt på den här lilla banan liksom. Så vi säger att jag drar upp en smooth car. Ja, du har en. Har du dubbla säten nu? Nej, det fanns bara ett. Du bygger aldrig dubbla kärter. Nej. Men ja, okej, jag kan till och med... Nej, jag ska inte backa ner, nej. Okej, du får bara den ytan på dig också, by the way. Att ta fart, så... ja. Ja, exakt. Wow, den här bilen, alltså, den är... Den är lacho. Okej. Okay. Ja. Nej, jag tror det där kommer gå. Jag måste testa det där en gång till. Ja, okay. Det kan faktiskt gå. Det är lite... Fan vad tvärstopp det tog. Men fan vad snabbt den åkte nu. Ja, visst. Det är min monster track. Monster track. Monster track. Alltså det är långt. Men, ja, det är också långt ner. Så. Ja. Opp. Jag fick bara känslan av att det kan gå. Men det kan ju vara svårt som satan.
Ja, eller så är det bara en regel att du får inte, du kan inte vinna om du inte använder snöret liksom. Easy peasy. Mm, fast då kan du hooka loss direkt så den här får använda sig. Ja. Oh. Men alltså herre, den här bilen är helt vansinnig. Kör inte på mig va? Ja, okej, okay. Vi provar igen då. Ta väl lite mitt mindre fart. Ah! Nej, jag tror det är svårt alltså. Mm, det kanske är det. Tror det är svårare än att hucka sig. Ja. Ja, ja vi låter det vara så då. Men ja, oavsett, vi kommer ju bara vara liksom... ja, inte obror liksom. ska inte vara obror. Nej, men det är klart vi ska använda repet liksom. Men det... Man måste svinga sig med repet, för annars kommer man aldrig över den här klien. Du har inte ens lagt större träd på sidan. Eller har där! Ja, men det större träd skulle ju vara på samma linje. På vilken? Trädlinjen. Vad är det som stoppar oss för att bara köra rakt ut snett här för att komma över hela linjen? Nej, nej, alltså men... för storyns skull. Ja, men det bor ju fan ramlar inom världen. Ja, men det är ju trollen i skogen man inte vill prata med liksom. Ja. Det är ju de som är farliga. Jo, men man hade ändå kunnat hoppa över hela skogen där. Men det vill säga att det är trollen i gräslandet också. Det är gräslig kvicksand. Ja, det är klart att det är. Klassiken. Ja, okej. Okay. Nej, men vi avslutar väl mitt avsnitt då. Sen så börjar vi förbereda inför ditt. Så vill ni se själva challengen on the go, liksom. Den riktiga tävlingen, så går ni in på Stemsites kanal. Supersimpelt. Så har den antingen kommit ut redan eller så kommer den ut strax. Ja. Och länk finns i beskrivningen så det är bara ploppa in där. Annars så tackar jag för besöket idag. Och glöm inte att tumma upp, prenumerera och så hörs vi nästa avsnitt. Adios! Hejdå! Hejdå!